De är här. Vad är detta? Det är en 200 år gammal Desert Eagle. Lämpar sig väl mot robotar. Hur funkar den? Alltså, du vet att jag får abstinens och blir inkapabel att strida om jag inte förstår konstruktionen. Jo, jag vet. Här är ett magasin. Du laddar pistolen genom att sätta in det på undersidan och släppa fram manteln. Så här. Precis. Låt mig nu röntga den åt dig. Manteln har nu tryckt fram en patron från magasinet. Du ser en patron i loppet. Trycker du på avtryckaren så kommer hanen, som nu är bakfälld, att slå till slagstiftet. Slagstiftet får krutet i patronen att explodera så att skottet flyger ur hylsan och sen färdas ut längs pipan. Manteln flyger bak av rekylen och hylsan lämnar därefter loppet. Och när manteln faller tillbaka så är ett nytt skott laddats från magasinet. Exakt. Nöjd nu? Vår programmering ger oss oändligt tålamod. Kom ut!